på er! Idag tänkte jag visa er hur man bakar en sockerkaka med smak av kanelbulle. Den här mjuka kakan är en av mina favoriter, för den är så enkel både i smaker och i utförande, men den blir så himla god, och hittills har jag inte stött på en enda person som inte tycker om den här sockerkakan. Och oavsett om du vill baka en vanlig sockerkaka eller en kanelbullesockerkaka, då kommer mina tips i den här videon att hjälpa dig att lyckas med din sockerkaka varje gång. För det är en enkel kaka, men man behöver hålla reda på vissa saker för att man verkligen ska få den här höga, fluffiga och saftiga sockerkakan. Och det du behöver för att baka kanelbullesockerkaka, det är ägg, strösocker, bakpulver, smör, mjölk, vaniljsocker, lite salt och vetemjöl. Och det jag börjar med, det är att smälta smöret på medelvärme i en kastrull. Och medan smöret smälter bakom mig på spisen så kommer jag att börja med att knäcka ägg, ha i lite strösocker och vispa det riktigt fluffigt och härligt med elvisp. Och när du ska vispa ägg och strösocker är det inte bara viktigt att det blir vitt och fluffigt, utan vispa på medelhastighet, och du vet att du har vispat tillräckligt mycket när du kan känna på smeten mellan 2 fingrar och du inte känner spåret av några sockerkristaller. Då har du fått in tillräckligt med luft och kommer inte ha ett enda spår av någon knastrande sockerkristall när du sedan tar en tugga av den här mjuka, härliga och fluffiga sockerkakan. Sådär, nu är ägg och strösocker färdigvispade. Elvispen tar vi undan nu, för det vi har gjort nu är att i ägget och strösockret har vi vispat in en massa härlig luft. Och det är det som kommer göra sockerkakan så här fluffig och hög och saftig. Och går vi in med elvispen och mer nu, när vi har i de tyngre ingredienserna, alltså de torra ingredienserna, då kommer vi göra oss av med all den luft som vi kämpat så hårt för att få. Så bort med elvispen, nu kommer vi bara att jobba med en slickepott. Smöret har smält här bakom mig. Det är fortfarande lite varmt och jag vill inte ha i varmt smör här i smeten så att vi får en äggomelett. Så jag kommer låta den stå på sidan. Jag kommer att hälla i lite mjölk. Det kommer dels att hjälpa oss svalna. Men det är bra om de här får ligga och gotta sig i varandra innan jag har i dem i smeten. Under tiden så kommer jag att sikta ner de torra ingredienserna i en annan bunke innan jag blandar ner dem i bunken med ägg och strösocker. Och de torra ingredienserna är som sagt vetemjöl, lite vaniljsocker, lite salt och bakpulver. Så jag siktar ner dem så här i bunken, och jag kommer faktiskt att sikta ner dem en gång till i smeten. Det här är bara en extra grej. Det här kommer inte att göra större skillnad om du ändå inte brukar baka sockerkaka så ofta och liksom inte har... Ja, men jag har ju verkligen analyserat mina sockerkakor. Men är du bara liksom en vanlig hemmabagare som är jättesugen på en god mjuk kaka, då räcker det faktiskt med att du siktar ner dem en gång genom silen. Så ner med dem igen nu. Och nu är det viktigt att bara försiktigt röra om en slickepott så att vi bara får en jämn smet utan att göra oss av med luften som vi har vispat in. Så där, nu är den jämn, men ändå ganska tjock. Men smörmjölken som jag har bakom mig på spisen kommer hjälpa att dels göra den lösare men också tillföra fett som också gör sockerkakssmeten saftig.
Sådär någonting. Här har vi en riktigt bra sockerkakssmet. Vill du inte göra med kanelbullesmak, då är du färdig här. Smörj bara din form, häll upp smeten och grädda i ugnen enligt anvisningarna i receptet. Men nu kommer jag att visa er hur man gör den här härliga kanelbullefyllningen i sockerkakan, som kommer att göra det här till att bli inte bara en sockerkaka utan lite av en sockerkaka deluxe. Till den här kanelbullefyllningen så behöver man faktiskt bara 4 ingredienser. Det är strösocker, brunt farinsocker, muscovado-socker går också bra så länge det är ett brunt socker med kolaton. Och såklart kanel, men också lite kardemumma. Gillar du inte kardemumma så går det utmärkt att bara skippa det. Man har i det man tycker är gott i sin kaka och ingenting annat. Så blandar jag ihop det så här i skålen. Och nu är allting som ska i formen klart. Jag får ganska ofta frågor om vilken sån här form som är bra till just till exempel sockerkaka eller andra liknande mjuka kakor som man egentligen inte har någon frosting eller glasyr på. Jag älskar de här formerna från Nordic Ware. Det här är inte ett samarbete. Däremot är inlägget med receptet till kanelbullesockerkakan ett tidigare samarbete som jag har gjort med deras formar. Jag gör bara samarbeten med företag som jag verkligen tycker om. Och de här formarna från Nordic Ware i massa olika utföranden och storlekar, de har jag använt i många år och det kan ni också se om ni kollar tillbaka i mitt arkiv. Det viktigaste är egentligen att du smörjer din form riktigt generöst. Jag tycker inte att ströbröd hör hemma på en sockerkaka. Självklart får du ha det om du tycker att det funkar. Men vill du bara att den ska få den här fina formen utan ströbröd, som de här, alltså många sockerkaksformer är ju faktiskt väldigt vackra. Så bara var väldigt generös med smöret. Och speciellt sådana här som har väldigt lite mer avancerade mönster. Se till att du verkligen får smör i varje skrymsle och vrå av sockerkaksformen. Nu när sockerkaksformen är generöst smörjt med smör så är det helt enkelt bara så att man häller upp lite smet, varvar med kanelbullefyllning, häller upp igen och så vidare tills man har använt upp allting. Men misstaget jag gjorde första gången som jag gjorde den här kanelbullesockerkakan, det var att jag gick på med ett för tjockt lager kanelbullefyllning. Gör man det så kommer inte sockerkristallerna att smälta i ugnen. Så det är en liten hårfin gräns. Men lite i taget, det ska i alla fall täcka ytan så här. Men det får inte bli för tjockt, om ni förstår vad jag menar. För egentligen vill man bara att det här ska smälta ut till en lite så här, härlig, jag vill inte säga kolafyllning, men det som farinsockret gör när det smälter, det är ju faktiskt att den får väldigt fin kolakaraktär. Sen går man på med mer smet, täcker hela kanelbullefyllningsytan. Och det var ett långt ord. Sen går man på med mer fyllning. Och som sagt, gör du en sockerkaka utan kanelbullefyllning, då är det bara att hälla smeten på en gång rakt i formen. Så där, slut på kanelbullefyllning och nu ska vi i med resten av sockerkaksmeten. Och man får försöka täcka hela kanelfyllningen. Nu är den här godingen redo för ugnen och det viktigaste när man gräddar så här höga kakor som är mjuka, så som till exempel den här kanelbullesockerkakan, det är att man gräddar dem på lägre temperatur i nedre delen av ugnen och låter det ta längre tid. För har man dem på hög temperatur i mitten av ugnen och ganska kort tid, då kommer de absolut bli gräddade runt om, alltså som ett skal, men sen kommer den vara ogräddad i mitten och oavsett hur länge du låter den stå i ugnen så kommer ytan bara att bli mörkare och mer gräddad medan insidan fortsätter att vara lite kladdig. Så låt det här ta tid, det är så värt det. Den här kanelbullesockerkakan gräddar jag i nedre delen av ugnen på 175 grader över- och undervärme i ungefär 45 minuter. Man får testa med provsticka, hålla koll tills man ser att kanelbullesockerkakan är helt klar. Så där, nu är min kanelbullesockerkaka färdiggräddad. Den är fortfarande ganska varm, men jag brukar faktiskt vända ut mina sockerkakor ur formen även om det inte har svalnat helt och hållet.
En bra riktlinje för att veta hur mycket man ska vänta tills man ska vända på sin form, det är att du i alla fall ska kunna hålla formen med dina händer utan att bränna dig. Innan dess så är kakan fortfarande för varm för att vändas upp och ner. Och sen brukar jag faktiskt göra en liten säkerhetsåtgärd. Jag tar typ den tunnaste kniven jag har och så bara ser jag till att ingen knäckig kant har fastnat i formen. För det är så att speciellt när man gör en kanelbullesockerkaka som jag har gjort här, så kan den här kanelbullefyllningen sippra ut lite, och farinsockret, när det smälter tillräckligt mycket så blir det en liten knäckighet i den. Och den kan fastna i formen oavsett hur mycket man har smörjt sin form. Jag brukar göra så att jag tar gallret och lägger det upp och ner på formen så här. Jag tycker att det är lättast att hålla med en kökshandduk. Men den ska ändå vara så pass sval, själva formen, att du kan hålla den med händerna utan att bränna dig. Okej, jag är faktiskt lite nervös. Tänk om den går sönder. Tada! Just nu doftar det precis som att jag har bakat nygräddade kanelbullar, men i själva verket har jag bara bakat en kanelbullesockerkaka. Receptet det hittar ni en länk till nere i beskrivningen under videon. Tryck på länken så kommer ni direkt dit. Ni bara måste prova. Jag har talat om för er hur god den är, men jag tror inte att man förstår förrän man har provat den själv. Gilla och kommentera videon om ni tycker om den, så blir jag glad. Och glöm inte att prenumerera så missar ni inga kommande videos. Ha det så jättebra. Hej då!